Vad ska vi leka? Att inte lika glad. Att inte lika glad. Okej. Okay. Eller måste jag hålla ens av? Det var Rami som gjorde det. Jag gjorde en till också. Nej! Nej! Det är inte min grafik. Alla tre. Alla tre. Ni är på bilden. Ni kommer på bord. Vi kommer på bord. Hjälp oss! Vi kommer att göra det. Kom Rami, kom Rami. Kläder från början och sen bara... Var mamma? När kommer mamma in? Jag får dig. Fick du vatten nu? Oj! Jag vill gå. Ja, mamma kommer snart. Okej.